den stora vinsten med OneEDB det är att jag får tillgång till så mycket kompetens som jag inte tidigare har känt till. Komplexiteten hos våra kunder är väldigt stor. Det finns många vägar att ta. Det är en utmaning att hitta de bästa vägarna. Och de bästa vägarna hittar jag som konsult när jag jobbar tillsammans med andra personer. När jag får bolla mina idéer och komma fram till bra lösningar. OneEDB är Skandinaviens största SAP-konsulthus när det gäller SAP-tjänster. Det absolut roligaste är att lösa problemen. Ofta sitter man ner med kunden och diskuterar vilket problem de har. Och kunden har ofta en idé om hur de ska lösa det. Kan man diskutera runt det, hur man kommer framåt. Har de data nog för att lösa sina problem? Nu när vi blir ett bolag så är det lättare för kunden att se vilken produktflora vi har. Vi kan lösa alla era problem. Vår uppgift är att få kunden att bli bättre. Att kunden blir bättre mot sina kunder. De kan tjäna pengar på det vi ger dem. Med noen annen vi får i hvert fall liksom fellesskap og et tankesett bak at vi skal være en. Så jeg ligger også til grunn for at vi faktisk kan gjennomføre noe av de tankene vi har hatt før kanskje, men nå er også organisatorisk lagt opp til at vi kan gjennomføre. Vi ikke bare blir en sånn ressurspool, men også kan ta ansvar for større prosjekter. Utnytte ressurser vi må ta i Oslo, Bergen, ja, Ukraina eller India eller hva måtte være, og da få liksom de store utfordringene. Vi har extensive project experience in executing claims management, policy management, product management, and loss control. We have taken up providing help desk services to the life and health sector for TPS and insurance companies. Det som ser som muligheten fra vår side i hvert fall er at mye større miljø, større tyngde og større prosjekt. Og enda større utfordringer vi kan løse. Det som er utrolig viktig for oss, det er at vi lytter til kunden. Vår oppgave er å gjøre kunden god. Og med det teamet av mennesker som vi er, med en unik internasjonal industrierfaring, så har vi en kompetanse som vi kan tilføre kunden i alle ledd i bedriften, som gjør at de tar de riktige valgene basert på gode IT-støttesystemer. Og den kombinasjonen, å lykkes sammen med vårt team og kundene våre, det gir meg lyst til å gå på jobb hver dag.